Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båten för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vi ska vara bastu, bombor upp och släppa stress idag. Bastubröder är i sånglöder, 100 grader nöja. Häll på vatten och mig rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma igen. Svägg till lackan. Vi ska vara bastu, bombor upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader.